Rätta linjen se ko hon kan skrivas y lika med kx är där med m. Ange konstanterna k och m om y är lika med 7x är där med 5. Så om jag skulle skriva under här y är lika med kx är där med m, så ser vi redan vad det är k. Det är 7 och m är 5. Och det är samma sak här då. Då har vi k är lika med 8 och m är lika med negativ 6. Och här då har vi k är negativ 6 och sen m är 1. Och sen om du tittar här då, k är tillsammans hela tiden med x och m har inget annat. Bara siffran då. Så även om man ändrar ordningen så har vi k är hela tiden tillsammans med x, så har vi negativ 9 och m är 5.